Tack guys till en brand new video där vi ska spela Fortnite the best. Jag vet inte. En gång så har man en bra runda var man får typ 10 kills. Andra runda så går bara typ på 100 platser. Alltså jag vet inte vad jag ska tänka på det här spelet. Lite sas. Men idag kör vi chapter 5. Idag ska jag visa hur man spelar. Jag hoppas att nu funkar det. För jag har gjort 50 videos här från igår från chapter 5. Men typ en har sparats. Och sen är det så här typ. Min mic fungerar inte så här som man hör till mig. Sen så vet det. Så tydligen sparas inte videoset. Eller om det sparas så är det typ en minut för de har klippt typ 90% av videon. Alltså jag vet inte. Men vi ska bättre landa i Nokofot och Pleasant Park. Det heter Pleasant P då, I guess. Ja. Vi ska prova för Mandalorian. Nej, jag tror att det går bara att ta Mandalorian. Jag vet inte, jag har inte spelat mycket. Okej. Mina. Okej, vi fick en bättre striker AR, jag tror det heter så, I guess. Jo, det är faktiskt ganska coolt. Okej. Hoppas tydligen ska OG Fortnite komma tillbaka i 2024. Som ganska nice ändå och skönt för att jag kommer göra det. Och där är den nya bättre frukten, det heter Flowberry. Det är 10 för varje typ bit, eller jag vet inte vad man gör med det, I guess. Och där är en till ny grej, det är ganska coolt ändå för det är en shield man kan protecta sig, I guess. Pretty good ändå. Det är good shit då. Jo, han blir flashad. Om ni frågade så, jag vet inte det, guldglitchet far. Jo, vi har två samma vapen. Alltså, varför kör vi vår bild ändå? Please stand up. Ejo, vad var hans lik? Please stand up. Jag hör ett skit. Alltså jag älskar att han dödar först. Och sen kommer med jag och döda. Pretty cracked. Haha, prova att skippa mig, men det går inte att skippa mig. Så. Shit, fan. I guess. Vårt ett ATM för att få guldglitchet. Det här guldglitchet är pretty OP. Men det är rare, det är typ rarely jag ser den precis nu. Jag vet inte varför. Men det är så här bara. Så vi har 6 sådana här, så det kan bli ganska mycket guld ändå. Ungefär typ, vet inte, 500, 600. Då går jag upp i typ. Jag är ganska nära 2000 guld om ni ser. De som ser, de ser. Jesus. Okej, här har vi inte det här trainet som. By the way guys. Det är också sånt här man kan hajda. Som är ganska coolt ändå. Det här var lite sass. Ja, nu är vi på andra sidan. Antagligen. Okej. Jag gillar den här grejen.
kan gå till andra sidan, I guess. Okej, vi måste gå för stormen, det är ganska nära stormen kom. Det är ganska störigt ändå. 3 kills, bra runda ändå so far. Jag tar faktiskt tillbaka vad jag sa om det här chapter. Innan jag började spela så tyckte jag att det här chapter var jättedålig. Men nu tycker jag att den var ganska bra för att... Okej, det var lite onödigt faktiskt. Alltså varför ska du mucka med mig? Det här är min fråga, varför? Det finns ingen sens att mucka med mig. Låt mig bara vara för du kommer ändå inte döda mig. Varför attackerar han mig? Okej, det här är en sniper för att... De här vapnen är lite konstiga för att... Det är sån här vapen som ser ut som en sniper, men det är en riffel. Det är nog logik för mig. Och så, det här vapnet ser ut som en shotgun, men det är en... Vad heter den AR? Nej, den är SMG. Men ändå, det är lite konstigt. Okej. Hey yo guys, ska jag vänta på bättre tills tåget kommer för att de som vet de vet tåg. Okej, det är lite konstigt. Men de som vet inte, tågar har kommit till Forre. Så vad är han nu? Vad är tåget nu? Tydligen är han i stormen så pretty konstigt ändå. Men innan det så måste vi kolla vad det är för jag har liten kid. Nej, det var lite dumt att jag tog inte sniper. Då kunde jag kanske gick på den här kidden och vet du, lekte med han lite och snipat han. Kanske i facet eller i typ... Skitsamma, I guess. Det här vapen. Aj, jag är blind. Jag tror det här var guldigt. Jag älskar det här. Han är taggad, I guess. Alltså... Det var pretty onödigt att de lyckade med mig så... Nästa gång du ser Resa... Guys, gå aldrig på fight för ni vet att Resa kommer komma och killstila er så... Det är inte riktigt värt. Alltså jag är typ kingen på killstila. Direkt jag hör någon fightas... ska vi gå på han? Vad är tåget? Tydligt, alltså... Det är ganska långt borta ändå. Guys, när jag typ började spela typ runt chapter 3 så trodde jag att man kan köra med reboot vans. Det var det mest, jag vet inte hur jag kom på det. Det där var jättekonstigt. Hur trodde jag att man kan köra med reboot vans? Det där är jättekonstigt. Fråga inte mig vad jag har tänkt. Jag vet inte bara. Okej, en liten plebe här. Alltså, tack. Okej, jag vet inte om jag får säga hans namn, men det är någon på skolan som sökte och sa att jag ska ta ett sikte och jag tackar honom verkligen för att, ja. Och jag har en stor fråga, hur är inte mitt guld nu i typ, jag vet inte det. Hur har jag inte typ mycket mer guld? Jag har inte vett 2000 guld än. The freak kommer tåget.
Är det någon som har Mandalorian? Alltså det är ingen som tog det här Griffin Mandalorian. Och det är ingen som kommer ta det längre för att de har typ ingen tid, I guess. Okej, jag hör lite personer. Om ni vet så vet ni. Det är inte alltid. Jag får reload. Guys, jag tar tillbaka allt vad jag sa om chaptern. Chaptern är goated. Chaptern är mycket bättre än vad typ. Nu kommer alla typ... Åh nej, det är någon som har Mandalorian. Inte Mandalorian direkt. Sluta killstilla din lilla pissluffare. Oh, hell no! Han dödade mig med Oscar Crazy Autoshotgun. Varför heter det Oscar, I guess?